Hej på er, säger jag och mitt nyvakna ansikte. Nu är jag liksom igång igen med något riktigt, alltså korkat egentligen. Och det är att jag ska färga mitt hår själv, eller ja, Ida ska hjälpa mig, men jag ska färga mitt hår hemma. Why am I doing this? Men det är lite så att det typ kliar lite i kroppen, för att det var så länge sedan jag gjorde något typ sånt här risky, att det kan gå riktigt fel. För att det är ju ändå lite så här spänning i vardagen. Grejen är att jag färgade mitt hår för inte så länge sedan hos frisören, och då var det att jag ville bli mörkblond. Men nu är jag tillbaka till ljusblond. Jag vet inte, jag tror att färgen bara inte satte sig helt och hållet. Eller visst, alltså det satte ju sig här, så att jag har liksom ingen kantutväxt, och det är lite mörkare i bak, alltså under håret så. Men jag vill ju att hela mitt hår ska vara någon nyans eller nyanser ljusare. Men nej, mörkare. Nu tänkte jag att jag kan lösa det här själv. Hur svårt kan det vara? Jag och mina spontana idéer, jag kom på det här bara, ja men typ i förrgår. Och så var jag och köpte hårfärg. Jag köpte den här. Den heter blond. Det är en toning, står det. Men grejen är att den håller liksom upp till 6-8 veckor. Så att det är inte så att, ah, det är en toning, jag kan få bort det imorgon. Nej, jag kan få bort det om 2 månader. Varför gör jag det här? Panic. Jag är så här skitkorkad så här och kollar. Ja, men bilden på det här bak ser ju bra ut. Det kommer bli så på mitt hår. Så här kommer jag se ut. Ida tar ena sidan, jag tar andra sidan. Och så börjar vi med underhåret för att det är snyggt när det är, ifall det blir så att det är lite mörkare. För det är så jag har nu. Det är snyggt med lite dimension. Ja. Och sen så tar vi överhåret. Och vi ska göra det snabbt. Få i det snabbt. Och sen så står det på förpackningen att det ska sitta i 20 minuter. Men jag tänker att jag safear och tar 10 minuter. Sen är det så att jag känner, ja, men jag kan gå lite mörkare, då kan jag bara sticka till affären och köpa en till, så att det är ingen big deal. Men jag vill verkligen safea, för att jag vill inte bli brunett. Jag vill fortfarande vara blond, men bara lite mörkare blond, för att jag är så trött på det här, ja men ljus blonda. Det är planen för idag. Amir, do you approve? Ja, nej, men YOLO, nej, så får man säga, 2019. Nej, men jag känner att jag har lite big brain i detta nu. Jag löser detta. Men grejen är att jag är så rädd att det här ska gå fel. Riktigt, riktigt fel. Åh, jävlar, nu blandar jag mig själv, jag ser ingenting. Nej, men alltså, jag är så rädd att det ska gå fett himla fel. Typ att jag blir brunett, för jag vill inte bli brunett. Ida vill inte vara med heller, så att ni kommer inte se hennes ansikte. Just deal with it. Tror vi en pang? Nej, jag tror inte det alltså. Jag så här tänkte, ja, men nu ska jag köpa sådana här bra handskar, för att de som man får med är ju jättejobbiga, de är skitstora. Så tänkte jag, då köper jag sådana, du vet, tajta handskar som man har, alltså typ, jag vet inte, läkare har. Så jag beställde det. Men jag var just dum, och jag tänkte inte på att det var helg. Så att nu kommer jag liksom imorgon få hem 100 pack med sådana handskar. Vad ska jag ha dem till? Men jag tänker, men jag kör faktiskt utan handskar. Nu Ida, nu ska vi läsa bruksanvisning. Ska man ha på blött hår eller? Det är det vi ska kolla. Det står inte, du får läsa. Hitta någonting bra. Där man har, det är en sån här och en sån här. Och en efterbehandling, conditioner with honey. Honey. Men det där står det. Här, andra sidan Ida. Blöt håret utan att tvätta det och torka det noggrant med en handduk innan applicering. Alltså, jag fattar inte att jag gör det här. Alltså, hur fel kan det gå? Tänk om jag ser förskräckligt. Men det kan inte hända. Så jag ska på kräftskiva. Det är mina blond färg. Det är annat om det var en blått. Så, en systerlig argumentation senare har jag nu tvättat mitt hår lite. Wow! We're so excited! I have some panic! Okej, okay, nu får du upp på din stol. Nu ska vi blanda. Upp på stol, upp på stol, upp på stol, stol, stol. Det funkar inte, Ida. Hur ska man få upp denna? Hur ska jag färga när jag inte ens kan få upp den? Ja, jag fattar. Någon, vad varmt det är, Ida. Jag kommer behöva ta med mina byxor, typ. Det är en riktig jordgubbe. Som står utan byxor. Ja, men det är inte så att alla står och filmar utan byxor. Nej, de filmar med mjukis. Nej. Står de utan byxor? Ja, men det är ju som säger att jag filmar inte utan byxor. Jaha. Och så är det värre om man blir blekning. Ja, så mycket värre.
Men alltså vi måste se till att det här blir jämnt nu, Ira. Jag tänker inte gå med fläckigt hår. Men jag måste stå bra. Ska jag börja i toppen eller tippen? Men jag kommer behöva göra så här, vet du. Ja. Och då kommer du... Du ser ingenting då. Jag är rädd. Jag är jätterädd. Jag känner mig som Selma nu. Som den klippet. Rädd! Jag är rädd! Oj, det blippade på jobbet. Inte rädd. Alltså jag älskar henne. Alltså du är oproportionerligt nervös. Nu kör vi kötta bara snabbt in med det. Inte. Varför är du så himla rädd? Jag vet inte. Jag kommer bli brunett. Nej. Har du tagit till längden där? Ja! Inte jag! Jag bara kör, Ida! Jag har bara tagit i botten! Jag får panik! Jag börjar bli brunett nu, Ida! Tänk på Selma! Selma! Okej, vänta, nu ska jag borsta lite. Inte rädd! Kolla, det börjar bli brunt! Seriöst, Ida! Nej! Borsta håret med allt du har! Jag kommer ju bara borsta ur all färg. Nej, man borstar ju jämt. Kolla på Moa Murderess. Kommer det bara bli... Nej, men hon gör så! Nu går jag över till andra. Nej! Jo! Men då får du fläckigt. Men skynda dig då! Jep, du har tagit mycket. Ja! Ska jag ha mer i? Ska jag ha mer? Nej, nu tog jag fel! Oh, jag la på överhåret nu. Okej, nu, nu kör vi. Nu kör jag bara. Nu la jag fel! Alltså det här är den knäppaste hårfärgningsvideon alltså. Akta mina fransar, Ida. Hjälp, alltså jag är så stressad, Ida. Alltså det här är panik på en helt ny nivå. Alltså nu snackar vi. Disco. Jag har panikat till disco gånger 1000. Kan du kolla här bak? Ida, det här är ju brunt, Ida. Vi måste ut med det här. Jag måste sätta timer nu. Nu sätter jag timer. Nej. Jo, för vi har lagt i. Det går inte så bra borsta, Ida. Jag tror vi får skita i det. Och jag kommer få fläckigt hår. Ah, det är inte på skönt. Hallå, det här är jättemunt. Det här måste ut på en gång. Ida, på riktigt. Jag är jättemunt, Ida. Jag är chillad. Ska jag... Ida, seriöst, Ida. Nej. Det är redan skitmunt, Ida. Vi måste tvätta. Nej. Nej, ja! Vi måste save. Jag kommer få ångestattack, alltså. Nej. Alltså, mitt hjärta klappar så mycket. Ida, det här är möjligt. Men det kommer inte att kunna verka någonting. Men det är ju jättemörkt redan. Kom ut här, kom in, alltså det gör det. Kolla på det här. Kolla, Lina. Nej, men jag är seriös. Jag måste tvätta ut det, för i så fall kan jag bara åka och köpa mer hårsäpp. Jag har tappat tag för magen också. Men jag kan bara köpa mer hårfärg i så fall. Nej, men jag vill inte bli brunett. Nej, jag tvättar. Nu skiter jag i det här. Ut med det här och mitt hår. Det har bara gått 3 minuter och du panikar. Ja, men jag orkar inte mer. Nej, det här tar på psyket. Nej, men Ida, det här är... Jag är brunett, Ida! Ida, vad gör jag med mitt liv? Jag fick det i ögat. Ida, det här är så mörkt. Det här är mörkare än min själ. Alltså, det här är så mörkt. Rör du den? Varför tar jag ens efterbehandling? Vad gör den ens? Jag vet inte, jag tror det här bara är balsam. Jag skulle ha sagt till min frisör. Aj, hon måste, aj, jag har ögat i den. Aj, hon skulle ha omvänt mig från den här idén. Oj. Vad ska jag säga till Carl? Alltså det här är den mest ostabila hårfärgningsvideo som finns på hela livet. Om alla mina fransar är av nu, är de av? Nej. Okej. Nu måste vi för 17 torka det här med allt vi har. Jag vill bara ha lite mörkblont hår. Ida, vi måste typ bleka mitt mål. Det är för mörkt. Alltså, men jag tycker ändå att vi var rätt effektiva i själva appliceringen. Alltså, det måste vi ändå, det måste de ge oss. Mm. Jag är en ostabil själ. Ida, jag ska öppna här nu och kolla. Ska du öppna och kolla? Jag är så rädd. Vad har du? Jag är brunett, Ida! Nej! Ida! Nej, jag sticker ifrån. Alltså, jag är inte brunett i blodet för 17. Jag är blond! Det här är... Är du brunett i blodet? Oh
nej. Vad ska jag säga till Karl, Ida? Ida, jag skrev till Karl bara så här. Ja, men jag ska bara bli lite mörkare blond så här. Du är lite mörkare blond. Jag kommer bli brunett. Nej. Yeah. Det här är så mörkt, Ida. Det är typ grönt. Det är grått. Alltså jag är brunett. Nej. Yeah. Jag är grå. Grå. Men du är inte riktigt blond längre, tycker jag. Jag är grå! Nej! Nej, jag är gråhårig, jag är gråhårig, jag är gråhårig! Vänta, jag måste se. Men kom, så står vi i skuggan här. Försöker du hitta där jag ser bra ut, eller? Vänd den upp så får jag se mig själv. Nej, men här ser jag. Alltså, det är typ grå. Ida, du hjälper inte det här. Men här ser du bra ut, tycker jag. Eller? Nej. Det är ju jättekallt nu. Typ åt grå hållet. Det är typ grått. Det är jag åker ur. Ja, om 2 månader. Jag ska träffa Carl om några dagar. Men jag tror inte han bryr sig ett piss. Jag tror inte han märker något. Han kommer märka. Let me tell you. Vad är det? Oj, oj, oj. Han sa att jag inte skulle göra det här, Ida. Sa han? Han sa det till mig. Nej, men alltså, han sa så här, det kan bli knas. Ja. Nej! Säger du det? Nej, så här ser det inte. Shit, vad du skiftar. Alltså, jag är ju panik i den. Men du får kolla i selfie-kamera typ. Vart är min mobil? Jag är så mörkhårig. Jag är så mörkhårig. Alltså, Ida, vad ska jag göra? Jag måste typ, alltså, kolla. Vad finna här, Ida? Varför har du inte sagt något? Men här ser det blont ut. Nu ser du blond ut igen. Du får stanna här. Precis alltså, här. Här ska jag stå. En tyst minut. Men här tycker jag det ser grått ut igen. Alltså ska jag gå runt som en, alltså, gråhårig? Nej, men det var ju, eller är det modernt fortfarande? Nej, men Ida, det hjälper inte detta. Här är det bra. Här ser det bra ut. Alltså vad ska jag säga till Carl? Alltså, jag tror inte han bryr sig. Jag måste skicka till Carl. Nej, men jag kan inte skicka så här. Vi ska köpa så att jag kan göra en C-vitaminkur. För jag såg att Kenza hade gjort det på sitt hår. Så då ska jag göra det med. Jag kommer aldrig göra sånt här igen. Alltså aldrig. Jag kommer gå till min frisör som jag litar på. Varför gjorde jag det här? Nu är vi Ica. Ida har precis gått in för att köpa de här grejerna för den här C-vitaminkuren. Jag är inte ute efter att få bort allting och få tillbaka till min ljusblonda, för jag vill inte ha ljusblond, men jag vill inte ha så här mörkt. Jag ska försöka få ut färg helt enkelt. Men planen är inte att få ut allt, utan bara tills jag är nöjd. Okej, jag har i den här vitaminkuren nu. Och jag tror faktiskt att det hjälper skitmycket. För att, alltså, ser ni, det blir så mycket ljusare. Det stod så här att man skulle ha i det 1-2 timmar. Men det har redan, alltså ser ni där, eller? Det är jättemycket ljusare. Jag har haft den i 10 minuter nu. Så jag tänker att jag faktiskt bara låter det vara i en kvart. För att sen skölja ur och se hur det ser ut. Och så får vi göra en tillgång. Om det är så, men alltså Ida, kolla på det här. Alltså hörni, jag löste det. Alltså jag är så glad, alltså det här. Wow. Kolla på det här. Det blev ju så bra. Jag är fortfarande blond, men liksom bara lite mörkare. Oh, alltså jag, alltså jag löste det. Grejen att jag hade då i den här C-vitaminkuren i en kvart. Och det blev ju så bra. Jag, wow. Jag är så nöjd. Jag är så nöjd. Det är så här jag vill ha det. Det är fortfarande blont, men bara snäppet mörkare. Jag har tröttat så mycket på det ljusblonda liksom. Jag ska aldrig göra det här igen. Eller jo, ni vet ju hur jag gör. Jag kan ju använda toningen och sen så en C-vitaminkur för att få det så som jag vill ha det. Det kan jag ju faktiskt göra. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då! Och jump därifrån!